Lite sopor i ditt sopkärl. Grattis, då gör du helt rätt. Det blir inte mycket sopor kvar när man har gjort som man ska. Genom att lämna sina förpackningar till återvinning kan de bli nya produkter om och om igen. Din insats gör alltså stor skillnad för miljön. Tycker du det verkar svårt och krångligt att göra rätt? Kontakta oss så hjälper vi dig.